Det var en gång i en helt sann sång, en fakir som inte hade någon publik. Men det gjorde ingenting att ingen folk stod kring. Han ville inte bli beundrad eller rik. Han svalde spik, han stred mot all logik. Han ville inte bli beundrad eller rik. Jo, minsann, det var en märklig man. Man kan säga att det gjorde han unik. I självförvållad plåga satt han där och såga sig knäna under bordet på ett fik. Och folk pratade väder eller gick bara förbi när han såga sig knäna på ett fik. Såg och båg, fil, hammare och spik. Hyvel åt stäm järn och världen blir sig lik. Det var inget fel med det. Han gjorde allt du kan tänka dig och mer. Han hade ciggen bak och fram och en muräna i sin tarm. Men det var ingenting han skyltade med. Han spetsade sitt vin med 3 teskedar stryklin. Men han visste alltid vad han pysslade med. Ja, det där var ingen fara. För honom var det vardag. Egentligen var det något annat som var värst. Ja, han badade i syra men hade ångest över hyran och plågades av en ständig brist på cash. Men han led mer av idén om ett vanligt kneg. För honom var nog ändå den tortyren värst. Ni vet 8-5 varenda dag den andra lik. För vem klämtar klockan, för vem klämtar vi? Fanns från något jobb någon annanstans. Han blev förpassad till de förpassades kontor. Men på kultur och media fanns det inga platser lediga. Han fick mata lejonen med sig själv på barnens sol. Och förmedlingen var jobbig, de sa inget jobb, det är en hobby. Han fick mata lejonen med sig själv på barnens sol. Men så kom ju den dagen då han fick foten såklart. Den skock igen och stod och slickade på hans ben. Han hade varit där i månad och nu var han så plågad att han var beredd att börja sälja sig på scen. Men allra först blev han skickad på en kurs i att vara beredd att börja sälja sig på scen. Så sälj dig själv, sälj allt det du har, rea bort alltihopa om du har någonting kvar. Kom dit, blev det väl hans slit. Han fick ju gå upp ett CV efter bästa ambition. Han blev placerad på en scen där han fick stå med breda ben och prata om sig själv i tredje person. Han har varit på barnen så och vill helst ha sjukdom, sa fakiren om sig själv i tredje person. Ja, han offrade sig gärna. Bara han slapp bli en stjärna och bli pekad på i mataffärer då och då. Om han bara fick en spänn skulle han isolera sig igen och låta dem som vill hålla på, hålla på. Han som höll i kursen sa, nu går du hem för idag, och lät dem som vill hålla på, hålla på. Ute på gatan snöslas på söt, avgaser i munnen och folk överallt. Som det plär, som oftast med sånt här. En stressad gubbe i en minibuss kör ut. Ingen såg vår kära sik i fredagens rustrafik. När det är som allra bäst tar agan slut.